Therese Andersson och Kasper Jane Brinks lycka med sonen Hugo, toppen. Det är nästan exakt ett år sedan Kasper Jane Brink blev pappa för tredje gången. Det betyder att lille Hugo snart fyller ett år. Nu berättar Therese och Kasper om första tiden som föräldrar. Det är nästan på pricken ett år sedan som Kasper Jane Brink, 53, och flickvännen Therese Andersson, 35, blev föräldrar till lillasonen Hugo. Sedan dess har de njutit av bebislyckan och Kaspers pappa Dennis Jane Brink, 77, har tidigare berättat för Hänt att han också njuter av bebislyckan som farfar. Det har varit jättetrevligt. Vi har varit barnvakter flera gånger nu. Han var här nyss för de skulle åka på en grej så då var han hemma hos oss. Så han fick sitta i farfars knä och jag matade den lille, har Dennis tidigare berättat för Hänt. Therese om sonen Hugos utveckling. Nu är det inte långt kvar tills Hugo fyller ett år och det ska självklart firas. När Hänt träffar Kasper och Therese på premiären av Moulin Rouge, The Musical, kan Therese komma med en uppdatering om hur han mår. Det är toppen, han kryper och går lite överallt just nu, berättar Therese för Hänt. Han fyller ju ett år snart så att det är fullt håll igång hemma och det är jätteroligt, säger Kasper. Hur ska ni fira hans ettårsdag? Ja, det blir med släkt och vänner såklart. Lite kalas, berättar Kasper glatt. Kaspers kärlekslycka med Therese. Men det är inte bara Hugo som firar sin födelsedag i dagarna. Förra veckan var det än ett kalas som gick av stapeln, men då var det Therese som stod i centrum. I lördags var det kalas hemma för vi firade att Therese fyllde 35 år, grattis, skrev Kasper då i ett inlägg på Instagram. Kasper och Therese har snart varit ett par i två år och Kasper har tidigare berättat hur kärlekssagan började. Jag och Therese sågs första gången på gymmet där jag tränar. Vi hamnade in till varandra i samma träningsklasser och började med tiden prata. Vi sågs 2-3 gånger i veckan, i samband med de här träningspassen, och lärde känna varandra. Till slut insåg jag att jag började längta efter de här tillfällena då Therese kunde dyka upp på gymmet, sa Kasper till Året Runt.